Hej, välkommen till samtal i Sankt Paul. Ett samarbete mellan NSP på Järnkoll Stockholm och Stockholms stadsmission. Jag heter Lo och med mig idag har jag Mattias. Yes. Välkommen. Tackar. Så, vem är du? Ja, som sagt, jag heter Mattias. Jag är utbildad musikartist och jobbar professionellt som musikartist, dansare, sångare och frilansare just nu. Så jag har 5 olika arbeten samtidigt. Men majoriteten som är inom show och scenkonst. Och du är ung järnkollambassör också. Exakt. Så du hör till vårt ungteam och ute i skolor och sådana uppdrag. Precis, och jag har varit ambassadör för järnkoll nu sedan 2018. Har jag varit. Och då var du 19 eller? Precis, jag var 19 år gammal då. Direkt från gymnasiet och fick reda på järnkoll via min pappa och jag ville bli ambassadör också. Mm. Så om man vill se dig som artist, var är du aktiv nu? Som sagt så är det 3 olika ställen, framförallt som jag har scenkonstjobb just nu. Så bland annat jobbar jag med Romeo och Julia-kören på Dramaten och nu så är det bestämt att vi ska köra 11 juni och förhoppningsvis så ska jag själv kunna vara med då också. Sen så jobbar jag på en restaurang som heter Melt. Melt bar och restaurang som är 1920-tals stil med lite mer burlesk och kabaré-stil och jag själv dansar i högklackat med lite varierade nummer också. Och slutligen så jobbar jag heltid mer eller mindre på Gröna Lund under sommarsäsongen med barnmusikal och lite andra pop-up-shower i parken och även såklart som karaktärer som går runt om i parken och bjuder på det lilla extra. Gud vad kul! Mm. Men det du ska prata om idag är något helt annat än det. Eller det vävs in lite i din berättelse. Men precis, det jag ska berätta om idag är ju om min egna resa kring psykisk ohälsa, kring min depression, min prestationsångest, dödsångest och även min resa att få min ADHD-diagnos. Jag ska också dela med mig lite grann av min erfarenhet av att leva ihop med min pappa som sagt också är ambassadör för järnkoll, men han lever med bipolär diagnos. Så jag ska dela med mig lite grann hur det har varit för mig att växa upp med en förälder som har en diagnos. Ska vi börja där? För att det var ju så din historia började, tänker jag, att du är barn till en förälder med psykisk ohälsa. Hur har det varit för dig? Ja, men det har varit en speciell uppväxt, får man ändå säga. Men det har ju alltid varit en vardag att min pappa har sin bipolär diagnos och det har varit någonting vi i familjen har behövt förhålla oss till hela tiden. Han har specifikt cyklotomi, en viss typ av bipolaritet som gör att det är intensiva korta perioder av hypomani och depression som liksom klarar sig fast under några veckors period istället för att det kan vara liksom ett halvår eller ett år som man har en depressiv, lång depressiv period eller en långsam hypomanisk period. Så det kan vara en vecka av hög intensitet, mycket, mycket energi. Han är väldigt utåtriktad, ska göra massa projekt. Han är lite all over the place och är uppe sent på nätterna också. Till att sen att han kraschar mer eller mindre i en depressiv period 2-3 veckor och blir sängliggande. Så han blir frånvarande från jobbet. Och när jag gick till skolan då själv när jag var lite äldre, säg 8-10 år,
så blev det... Jag har kollat till pappa när han var i sängen innan jag skulle gå. Hej då pappa, nu ska jag gå till skolan. Och han ligger i sängen där och man ser att det finns inte så mycket energi och lust från honom. Men eftersom det är ens uppväxt så har man ju inte någonting annat att spegla det mot i så ung ålder. Och jag reflekterade inte heller så mycket över vad som egentligen hände. Utan jag levde väldigt mycket i min egna bubbla och fokuserade på mig själv först och främst. Men det var inte liksom den här självklarheten att jag kan bjuda hem vänner hela tiden hem. Utan det måste alltid vara, ja men nu som har pappa lite då så vi måste se om han känner sig okej med det. Och jag vet att de inte själva vill att det ska vara ett hinder för min och min storbrors uppväxt. Men det var någonting som behövdes. Mm. Det var något som du fick förhålla dig till hela tiden, var uppmärksam på liksom. Precis. Och sen så... Men det mina föräldrar i alla fall var noggranna med just med pappas diagnos. Vad de ville att jag och min brorsa skulle ta och ha möjlighet att prata om vad vi själva kände. Och tänkte antingen med våra föräldrar direkt. De ville att det skulle vara öppet forum. Vi skulle inte ha den här tystnaden och gömma oss undanför det. Det var viktigt för oss att veta vad det faktiskt handlar om. Att vi pratar sinsemellan. Att jag och min brorsa kan prata med varandra också, exempelvis. Men mina föräldrar brydde sig inte så mycket om vem vi pratade, men att vi pratade. För de har märkt själva i deras process att det har varit viktigt för dem. Känner du att du som liten fick dina behov uppmärksammade? Att du blev sedd? Att jag blev sedd, definitivt. Mm. Att jag fick alla mina behov uppmärksammade. Jag vet inte, jag reflekterade inte så mycket över det. Jag hade mina aktiviteter på kvällarna. Hade sedan ung ålder liksom väldigt stort driv för att jag visste vad jag ville ta och göra. Jag visste att jag ville bli dansare och musikalartist. Och det fanns utrymme och ekonomi för att jag skulle kunna få ta klasser för det jag ville göra under hela uppväxten. Så mycket har jag inte reflekterat över det. Så du var dansat sen du var barn? Ja. Och gick på Kungliga Balettskolan också? Bland annat. Exakt. Så jag började dansa när jag var 5 år gammal och då gick jag på Lasse Kühlers dansskola. Och väldigt snabbt så började jag ta mer och mer klasser. Och min mamma kollade runt lite vad det fanns för utbildningar liksom i ung ålder. Och då så min brorsa exempelvis gick i Täby musikklasser när han började i 4:an. Och vi försökte se vad finns det för möjligheter motsvarande för dans. Och då fanns Kungliga Svenska Balettskolan där. Sökte dit, kom in och hade det jättekul första året. Så mycket dans som det var liksom 7 danssektioner i veckan extra bara under vanlig skoltid. Och vi hade liksom de vanliga teoretiska ämnena också som vi hade. Men så skoldagarna var ju lite längre än vad man kanske brukar ha som 10 år gammal. Men det var väldigt roligt som sagt första året, men senare så blev det mer och mer krav på allting. Det var... Skolan såg inte eleverna lika väl för liksom deras hälsa. Så jag vet att det finns generellt i balettvärlden liksom mycket... eller högre risk för ätstörningar och bland annat. Och själv så med att ha lärare som har mer rysk
eller vad jag upplever rysk stil och disciplin, så känns det väldigt hårt och skarpt som ung, liksom 10-12 år, att få det disciplinet att lära sig i den unga åldern. Och väldigt lite beröm för det man gör. Så det var med en av det, och så kände jag liksom att det var väldigt tufft, för det blev aldrig någon positiv respons. Och oavsett vad man gjorde eller hur man mådde, så skulle man ta och kötta på hela tiden. Och även om jag älskade dansen, så var inte balletten mitt mål. Jag tyckte mer om showdans, eller vad vi kallar för jazzdans. Så det är det vi ser liksom vanliga, liksom, när man tänker show och event, Melodifestivalen. Också det var mer dit jag ville ta mig. Och jag behövde ta och sluta efter bara några år på balettskolan. Och då hittade jag till Täby musikklasser där min brorsa hade gått, och tog mer musik in i mitt liv. Men jag var så dränerad från all energi från tiden jag gick på balettskolan, och det höll kvar i under hela högstadiet, som konsekvenser gjorde att jag blev väldigt skoltrött. Jag orkade inte plugga, jag hade inte energi för det, men samtidigt så hade jag samma mängd aktiviteter liksom vid sidan om. Jag hade fortfarande den mängden dans som jag hade på balettskolan med 7 danslektioner i veckan. Det hade jag kvar då som hobbyklasser senare istället. Så i 8:an och 9:an högstadiet så hade jag 8-9 aktiviteter i veckan utöver skolarbete. Och försöka liksom, och det var det jag ville göra, det var det jag tyckte om och älskade, ville lägga ner all min energi på, men fortfarande liksom behöva hålla liksom i de förväntningar från mig med att göra skolarbete som vanligt, samtidigt som jag var skoltrött under 3-4 års tid. Det var svårt och tungt. Nu i efterhand så kan jag säga liksom att jag definitivt hamnade i depressiva perioder då också. För när jag tänker tillbaka på min tid när jag gick i 7:an och 8:an, det är bara ett täcke. Jag har knappt någon aning om vad som hände. Jag hade mina nära kompisar som jag fortfarande har väldigt bra kontakt med idag, som gjorde det väldigt trevligt, men jag kan inte liksom hitta några specifika punkter under hela den perioden. För det blev så specifikt när jag skulle vara i 9:an och började bestämma mig för vilket gymnasium jag ville gå på, för jag hade rätt bra koll att jag ville fortsätta inom dans och musikal och ta ett estetiskt program. Och hittade lite olika utbildningar som kunde vara bra. Och då så den gymnasieutbildningen som jag ville plugga fanns i Lund specifikt. Det fanns musikaltidsutbildningar här i Stockholm där jag är född och uppvuxen. Men jag kände inte att någon av de linjerna höll måttet eller höll nivån som jag har kommit till nu. Efter så många år av hobbyklasser, från 5-årsåldern, gå på balettskolan och så vidare. Så jag ville ha en musikaltidsutbildning som gav sång, teater, men också som gav dans på en hög nivå. Och den enda skolan som jag hittade som hade den nivån, som verkligen lockade mig, den fanns i Lund. Och det skulle ju innebära att jag behöver flytta hemifrån när jag är 16 år gammal. Mina föräldrar var liksom först och bara, men vi ska se vad vi kan ta och göra. När de pratade sinsemellan så bara, nej, vi kan inte låta Mattias flytta hemifrån, nej, det funkar inte. Men om jag kommer ihåg det, så var det faktiskt min pappa som var väldigt mån om att han vill inte ta och hindra mina möjligheter från att göra det jag vill. För det var någonting från hans egna uppväxt som han inte hade haft möjlighet att göra det han ville göra när han var yngre.
Han ville inte göra samma sak för mig. Men så de gjorde istället en deal att okej, men jag lyckas få upp mina betyg hyfsat i nian. Så ska vi se vad som är möjligt för att jag ska kunna få flytta. Så vi satte in, så planen var inte liksom att okej, jag ska få alla A i alla ämnen. Mm. Det var inte det som var kravet, utan jag ska försöka höja mina betyg där vi ser antingen att jag slarvar eller där borde kunna klara på en viss nivå. Och ett av de ämnena var då franska, som jag tyckte var väldigt roligt ämne att ha under hela högstadiet. Men helt plötsligt så kom jag tillbaka från att jag hade valt franska som språk i sexan. Var väldigt engagerad, liksom var väldigt medveten om vad som hände. Sjuan, åttan ett täcke och sen så i nian började jag arbeta med betygen igen. Liksom kom tillbaka. Och jag insåg att jag har ingen aning med de här nya orden och termerna som vi har jobbat med under 2008. Som att jag hade varit helt frånvarande, även om jag har gjort alla uppgifter som jag har tagit mig vidare steg för steg. Men helt plötsligt så kändes det som att jag hade tappat 2 år. Du hade pressat själv ganska hårt där med dansen och ballettskolan och antagligen liksom redan från barnet. Det låter som du pressade hela tiden. Ja, men det har jag gjort. Det var väldigt mycket liksom eget ansvar. Jag har alltid hört att Mattias är så duktig, han kommer kunna liksom göra bra, han kommer kunna få bra betyg och så. Och jag har trott på det själv, liksom känner liksom att jag har potential definitivt för det mesta. Men jag har ju bara satt massa krav och press på mig själv att jag ska klara av det här. Och framförallt att jag ska klara av det här själv. För redan vid tidig ålder och liksom under tiden jag gick på berättskolan så liksom var det ju sena kvällar på vanlig skoltid och sen så med extra aktiviteter kvällarna därefter. Och mina föräldrar som hade sina aktiviteter också lite då, så blev det väldigt snabbt att okej, men man, ibland så bör man ta hand om sin egna middag redan liksom vid 8-10 års åldern. Och för mig så var det inget konstigt med det. Jag gillade att få mer ansvar. Men då blir det också väldigt snabbt den här tanken och av att nej, men jag måste ta och jag måste lösa det här på egen hand. Jag ska klara det här själv. Och att lägga en stolthet i det. Och om jag inte kunde klara av någonting som jag borde kunna, då var det ett misslyckande. Då har jag misslyckats med att existera som person. Jag klarar inte av ens av att vara en vanlig människa, fast egentligen så har jag bara satt så mycket krav och förväntningar på mig istället. Det låter också som att du fick växa upp väldigt snabbt och ta ansvar och, även som ett barn. Det fick jag verkligen göra. Och dels med att pappa inte då kunde ta och hjälpa till alltid med att laga mat när han var hemma i sina depressiva perioder, så blir det ju liksom okej, mamma är borta och behöver antingen jobba eller liksom ha sina aktiviteter, så måste då får man lösa sin egen mat ibland. Mer aktiviteter, alltså till att man har middag eller mellis för alla aktiviteter. Och faktumet att jag ville flytta hemifrån när jag var 16 till gymnasiet och gjorde det bidrar ju också till liksom den här bilden av att växa upp väldigt tidigt. Jag sätter mycket ansvar på hos mig själv. Men då när du flyttar, då inträffade en händelse som kraschade allt
egentligen som kanske var så här att du gick in i väggen på ett sätt. Tänk på den YouTube. Ja, precis. Ju... Framförallt mot slutet av gymnasiet, under, egentligen under hela gymnasiet, så jag hade jättekul med utbildningen. Men det var väldigt tungt att bo själv. Att helt plötsligt vara i mina egna tankar hela tiden om kvällarna. Och inte liksom ha såna här vänner heller i klassen eller i skolan. För jag flyttade ner till Lund, en stad där jag inte känner någon. Jag har inga släktingar, jag har inga vänner, ingen familj. Utan blir helt lämnad själv, och de närmsta som jag har, de bor i Göteborg. Så det är fortfarande 2-3 timmar ifrån. Och jag fortsatte vara väldigt skoltrött. Fortsatte med prestationsångesten med det här att jag ska ta och prestera. Och allting liksom ackumulerades under hela perioden. Då fram till sommaren 2017, precis innan jag skulle börja sista året på gymnasiet, så såg jag då det här YouTube-klippet som du nämnde om. En 9 minuter lång YouTube-klipp som bara handlar om universum, om hur stort det är och hur man tror att universum kommer att sluta existera. Och jag har verkligen extrem dödsångest och existentiell ångest. Jag har väldigt svårt att prata om döden, vad som kan hända efteråt. Att liksom föreställa mig en framtid bara 100 eller 1000 år framåt är skrämmande, för att jag vet att med största sannolikhet så kommer jag inte existera i den framtiden. Även om jag tycker det är häftigt liksom att få veta mer vad vi tror ska hända, så jag kommer inte vara där. Och den här videon, jag tror liksom fick tag på mig i en låg del i mitt liv. Och den triggade igång min dödsångest. Jag kände att jag fick ångestattack. Men det gick över liksom att vara ångest till att helt plötsligt så var jag bara tom. Jag hamnade i en depression som var helt annorlunda jämfört med allt annat jag har varit med om tidigare. Tidigare så har jag kunnat ändå hitta små glimtar av lust att göra någonting, även under liksom det här täcket under högstadiet. Helt plötsligt så var allting apatiskt och likgiltigt. Och att bo själv då i Lund, så var det svårt för mig liksom att nå ut till någon. Så jag ville inte ta och prata med vänner. Jag brydde mig inte om att nå ut till min familj eller släkt. Och saker som jag har kämpat hela livet för, som jag älskar att göra, som att sjunga, dansa och få jobba med musikal. Jag kunde inte längre bry mig om jag gjorde det eller inte. Och jag kände mig rädd under den tiden. För jag kände inte igen mig själv. Och den här känslan liksom höll på i flera månader, inte i sista året, eller sista terminen, nej, i sista året på gymnasiet. Jag var väldigt rädd och jag var orolig för att jag själv eventuellt skulle ta börja med självskadebeteenden, vilket jag inte har gjort tidigare, men jag har varit liksom med i relationer. Jag känner personer som har haft en ansikt till självskadebeteende. Och jag kände att min situation nu var inte allt för olik vad de kunde ha upplevt. Så jag bestämde mig för att jag ville ha regelbunden kontakt med mina föräldrar varje dag, prata i telefon. Även om jag inte egentligen ville göra det. Men det var liksom en trygghet. Vi pratade inte om min depression nödvändigtvis. Vi pratade inte om hur jag mådde. Utan bara liksom, hur har skolan gått idag? Hur går det idag? Vad ska vi göra? Ibland var det bara en minut att prata. Ibland var det
en halvtimme, en timme som vi pratade. Och det hjälpte till faktiskt. Att jag inte tog onödiga åtgärder exempelvis. Fick du stöd från skolan på något sätt? Jag fick stöd från skolan. Jag gick till skolkuratorn regelbundet under hela den här perioden också. För att få hjälp. Och Lucy också var här samtidigt. Samtidigt som jag hade den här depressionen så var jag mitt i att vilja göra själv en ADHD-utredning också. För samma sommar som jag fick det här YouTube-klippet så hittade jag också en klipp som var om ADHD. Och jag har flera släktingar, kusiner bland annat, som har ADHD-diagnos. Jag blev lite intresserad, ville veta mer. Och helt plötsligt så kände jag igen mig på alla symptom och beteenden. Och jag bara, okej, jag kanske ska kolla in lite mer om vad det här gäller och innebär. Och ju mer jag liksom undersökte om det, ju fler videos jag såg, ju mer jag läste på, desto mer så var det bara att jag insåg att det här är en stor del av vem jag är. Det förklarar hur jag har agerat i vänskapsrelationer, romantiska relationer, familjen, min relation till jobb och min passion. Allting liksom föll på plats. Jag kände liksom, nej men det känns rätt att få ta och göra en ADHD-utredning. Så det var på eget initiativ då när jag var 18 år gammal att vilja göra en utredning. Och det var samtidigt som jag var i den här depressiva perioden. ADHD-utredningen dröjde sig lite grann, men jag hann komma ut i min depression efter cirka 3 månader tror jag det var. Bara av en slump genom att min teaterpedagog frågade mig och mina klasskamrater om vi ville ta och vara med i en referensgrupp för en kommande SVT-serie för barn som skulle just handla om döden. Det skulle vara en komediserie, man skulle kunna prata mer lättsamt om det. Jag kände det bara, okej, men mina klasskamrater, mina kompisar var väldigt taggade på att gå dit och jag var lite osäker till att börja med, men jag åkte dit ändå. Jag hade haft en väldigt dålig dag. Jag ville egentligen bara åka hem och sova, liksom dra täcket över huvudet och bara kolla på serier. Och väl på plats så var vi ungefär en grupp på 15-20 personer. Majoriteten ungdomar liksom från 15 år till 23-25 ungefär, tror jag var maxåldern. Och sen så självaste teamet på SVT. Och det enda vi skulle ta och göra var att prata om döden. Det som sagt skrämmer mig mest. Vad har vi för egen bild om döden? Vad tror vi kommer hända efter döden? Har vi någon religiös anknytning? Tror vi att det finns något spirituellt? Bryr vi oss om religion eller inte? Och det var inte att vi skulle komma fram till något enskilt svar. Vi skulle inte komma fram till någon lösning, utan vi skulle bara diskutera det mer filosofiskt. Det var skönt, just där då när det fanns också andra personer som kände igen sig i att ha samma bild av döden som jag, så var jag var inte rädd att prata om min upplevelse om döden. För det fanns någon som också kunde bekräfta. Men ingenting särskilt hände egentligen under det samtalet för mig. Utan åkte hem till min lägenhet i Lund som vanligt. Sov som vanligt. Men morgonen efteråt så kändes det som att allting hade lättat sig. Så första dagen på 3 månader så kunde jag liksom påstå mig själv att jag mår okej. Just idag så mår jag okej. Det fanns
ljus, det fanns lust, entusiasm. En optimistisk syn. Jag ville inte ta upp någonting i förskott, så, men jag ringde till mina föräldrar och bara, okej, idag var jag faktiskt okej. Det känns bättre. Men vi tar inte upp någonting i förskott, men dag nummer ett, jag var bättre. Och sen som nästa dag så var det samma sak, att jag mådde okej, jag mådde bättre. Allting kändes lugnt. Dagen rullade på som vanligt, ringde mina föräldrar. Men dag nummer två, ingenting i förskott, ingenting i förskott. Och det fortsatte så till dag nummer tre, nummer fyra. Och så vidare och så vidare. Och helt plötsligt hade det gått två, tre veckor. Av att jag känner igen mig. Jag känner igen mig, vem jag är och hur jag mår. Och det var verkligen från det specifika samtalet att just prata om döden med främlingar, med verkligen de personerna som jag inte ens känner, prata om det som skrämmer mig mest. Mm. Det var fascinerande, faktiskt. Och det var ingen som hade pratat med dig på det sättet innan? Nej, inte på det sättet. Och jag hade inte vågat heller prata just om döden. Jag hade inte ens någon aning om att det kunde vara ett hjälpmedel. För liksom jag pratade om min ångest och jag pratade om min depression. Ja, men jag pratade inte om ämnet som gjorde mig så rädd. För som sagt, jag hade ju skolkuratorn, jag pratade med mina föräldrar. Jag kunde även prata med några av mina vänner och klasskamrater om att jag är nedsämd just nu, jag är deprimerad. Men tog aldrig tag i liksom den kärnan. Och sen tror jag att det bidrog att det var andra unga som kände likadant eller som hade liknande upplevelser? Både jag och nej just med det. Jag tror att just eftersom vårt enda syfte var där och då var att prata om ett specifikt ämne. Vi hade inte något större syfte att behöva lära känna varandra eller liksom ha någon annan typ av relation. Mm. Så blev det väldigt ren odlad diskussion i det. Hade det varit liksom med familjemedlemmar eller vänner så kanske det de hade backat tidigare för att de vet att att jag inte gillar att prata om döden. Typ. Mm. Så på sätt och vis så tror jag att det kan ha hjälpt till för att den liksom närheten till relationen fanns inte där utan vi hade bara ett visst syfte. Mm. Men hade jag kunnat komma i en sån diskussion med vänner och familj så tror jag också att det hade funkat och gått bra det också faktiskt. Mm. Så lösningen tror du var att du fick prata om det som du var känd för, bara på ett enkelt sätt så. Verkligen, definitivt. Ja. Det var definitivt det hjälpmedel som jag behövde ha då, uppenbarligen. Ja. Men senare under vårterminen så behövde jag ha annat hjälpmedel, för då så hade jag istället för att vara liksom fast i en depression så började jag hamna i väldigt mycket prestationsångest. För det är ju sista liksom, terminen på gymnasiet. Vi ska ta och fixa med gymnasiearbete. Vi ska ta närma oss slutbetyg också för hela vår gymnasieexamen. Och gymnasiearbetet var musikal. Precis. En fullskalig musikal med att fixa kostym, rekvisita, scenografi. Lång reperiod, flera månader. Då vi ska ta lära oss manuset. Sångerna, dansen och fortsätta utvecklas i våra karaktärer. Och gymnasiearbetet är också ytterligare en del som man väljer, eller man väljer en specifik del i sitt arbete kring den här musikalproduktionen. Och det är många timmar extra som behöver läggas ner.
varje skoldag. Och jag tyckte det var roligt, det var väldigt engagerande. Men att ha de här teoretiska ämnena och liksom ha svenska och engelska kurserna. Kurser som jag visste att jag inte egentligen brydde mig om. Utan jag bara behövde förhålla mig det för att få en godkänd gymnasieexamen. Blev väldigt tungt och delade bara på sig. Och jag låg efter min många gymnasiearbeten också, sen, eller med skolarbeten sen tidigare. Så jag hade kanske 4-5 uppgifter som jag behövde komplettera eller fixa till i efterhand. Plus alla prov, plus gymnasiearbetet och produktionen. Och jag såg att okej, om jag fortsätter nu i det här tempot, i den här riktningen. Jag kommer krascha, jag kommer ta och falla totalt där då. Och jag fortsatte ha regelbunden kontakt med min skolkurator från liksom, med ADHD-utredningen och depressionen som var under hösten. Och hon, skolkuratorn, tog tag i nödbromsen åt mig och sjukskrev mig från skolan i en vecka. Och sen så, som tur var, så var det också sportlov direkt efter, så jag fick 2 veckor ledigt och bara vara hemma för mig själv. Och jag försökte verkligen bara ta det lugnt, sluta tänka på alla måsten och så. Och när jag väl kom tillbaka så var en av första grejerna som vi diskuterade om att okej, det enda som jag är ute efter nu, det är en godkänd gymnasieexamen. Mm. Vad kan vi göra? Och jag fick det hjälpmedel som jag behövde ha. Med att vi reducerade mitt schema så mycket som vi kunde. Så alla kurser som jag kände bara ett stort tvång och massa ångest kring, som jag kunde få godkänt i här och nu. Jag brydde mig inte om det var ett E eller om jag fick ett A, så länge jag kunde få ett godkänt betyg. De betygen tar jag här och nu. Så jag är klar med de ämnena. Jättebra. Och där försvann 4 betyg, eller 4 ämnen direkt från liksom mitt schema. Samhällskunskap var en av kurserna som inte låg på den nivån att jag skulle kunna få ett godkänt betyg. Men det var inte nödvändigt för mig att få en godkänd gymnasieexamen. Och jag tog ett F i det, för det var viktigare för mig att bara ta hand om mig själv och återigen minska så mycket som möjligt. Jag tog även bort danskurser som jag tycker själv egentligen är roligt, så jag tog bort jazz och ballett bland annat. Jag tog bort någon sånglektion tror jag också. Och behöll bara det som jag tyckte var antingen genuint jätteroligt, som jag ville fortsätta utvecklas med, individuell sång, stepp, danslektioner. Men också de teoretiska kurserna som jag behövde, exempelvis svenska och lite arbete kvar med engelska kursen. Och målet var nu bara klar det minsta. Jag är så tacksam för den hjälpen, för helt plötsligt så blev min arbetsbelastning inte mer än 40-50%. Liksom, istället för att tänka liksom 40 timmar arbetsvecka med heltid 100%, så var det på 40-50% som jag behövde jobba bara och vara på skolan. För att skolan har ju egentligen inte varit något problem, för det är inte så att du har svårt skolan. Nej. Utan det var din psykiska ohälsa som bara satte tvärstopp. Nej, skolarbetet har aldrig varit ett problem, och jag har tyckt att skolan alltid har varit roligt också. Så jag, även med, liksom, om jag har min ADHD-diagnos, så har jag alltid varit lugn och fokuserad på klasserna. Alltid haft ett högt driv att vilja lära mig. Det var, som du säger, med psykisk ohälsa, med så mycket prestationsångest. Det här med att växa upp tidigt, att ha varit i mina depressiva perioder som gör att jag halkar efter, som senare skapar massa ångest för att jag inte har klarat av det tidigare. Allting ledde sig till den punkten då jag höll på att gå in i väggen.
Och det är ju inte... När man säger att en 16-åring går in i väggen så låter det som en herregud. Men det här är ju något som har pågått under många år i ditt liv. Att du har pressat och pressat dig. Och jag tänker även med ADHD-diagnosen. Att det sägs att det är en superkraft av att man kan prestera så mycket mer än andra liksom, normalt störda. Men det är också ett destruktivt kraft så tydligt att det där ska betalas tillbaka. Ja. En gång som liksom, min ADHD har varit en kraft för mig, det var liksom att inför vår konsert liksom, i trean på gymnasiet så kunde jag bestämma mig för vilken låt jag ville ta och sjunga. Och jag bestämde mig för att jag vill sjunga alla låtar som jag har framför mig. Och jag skriver ihop ett eget medley och jag kan skriva noter också och hade liksom ett digitalt notsystem. Och jag jobbade 12 timmar i sträck genom att skriva in alla noter. Och lyckades ta en paus för att äta lunch däremellan. Det var den enda pausen som jag tog. Jag gick tillbaka till arbetet, vaknade morgonen efteråt och jobbade 4 eller 6 timmar i sträck. Ja, mer eller mindre direkt efter att jag hade vaknat. Bara för att skriva in all låttext. Så på 2 dagar så skrev jag klart 30 sidor noter. Och det är galet mycket. Vanligtvis när jag skriver nu musik i liksom det som jag brukar göra så kanske jag kommer upp till ja men några, om jag är riktigt snabb nu så kanske jag kommer upp till 2-3 sidor om jag ska skriva in allting 2-3 sidor på en timme om jag har tur. Alltså det var sinnessjukt att jag hade det laserhyperfokuset som var där. Jag tänkte så här att lärare i skolan fokuserar ofta på de som inte hänger med och hjälper dem att prestera bättre. Mm. Men jag tänker att sådana superpresterare som du kanske bara får att gud vad duktig du är, Mattias är så duktig och han tar så mycket. Men att de kanske behöver lära sig att stoppa sådana som du emellanåt och se till att ni får vila. Ja. Hade det gått? Jag tror att det inte hade gått för mig då. Jag får stoppa mig. Men jag hade definitivt behövt ha en annan typ av hjälp ändå med under min tid med skolarbeten. För att även om det gick bra för mig med skolarbeten och allting det flöt på så jag föll alltid på inlämningsuppgifter och mer abstrakta frågor när det ska vara mycket eget kritiskt tänkande. Och det är inte att jag har något problem med kritiskt tänkande, det är bara att så som frågorna är formulerade så är det liksom det är en så stor och öppen fråga, det är sånt liksom stort forum, man kan lägga ner så mycket energi på att få in så mycket information, att göra så mycket research själv. När egentligen lärarna bara är ute efter vissa moment eller viss typ av information som räcker för motivering. Så när ju mer abstrakt liksom öppen en fråga är, desto svårare har det varit för mig att genomföra en inlämningsuppgift. För det känns som att jag blir paralyserad för jag kan inte ta mig åt det ena eller andra hållet. Och sen ska det vara begränsat till liksom en viss mängd text. Och ibland så skriver jag jättemycket för att jag har liksom tagit och letat runt kring 20 olika källor för att hitta all information, för att se att också, okay, allting stämmer, det ska vara korrekt, det ska vara källkritiskt. Och ibland så känns det bara som att okej, frågan ser öppen ut men det är egentligen bara ett enkelt svar så jag skriver 4 rader. Nej, jag skulle motiverat mer. Men för mig,
jag har redan svar på frågan och vanligtvis är det rätt innehåll. Och än så vill de ha mer eller mindre. Tydlighet skulle jag ta i. Kanske. Tydlighet, mer specificerad liksom med vad frågorna ska liksom ta och vara för någonting. Mm. Hellre att man liksom övertydlig liksom med frågeställningen hade jag behövt, och det har jag pratat om tidigare också med lärare, speciellt också efter att jag hade reducerat schemat och skulle bara göra klart mina arbetsuppgifter, skoluppgifter. Okej, kan du försöka göra det här liksom så tydligt som möjligt, för då började jag veta vad det var jag behövde ha för hjälp för att klara av studierna. Mm. 3 månader innan jag skulle ta studenten. Åh, gud. Så det kändes rätt så meningslöst nästan. Men det fanns en lärare som såg dig, en danslärare. Ja, på sätt och vis så såg hon mig. Det här var under 2:an på gymnasiet. Och det här var liksom under en tid när jag hade fått så mycket liksom prestationsångest. Jag återigen låg efter mig så sjukt mycket. Skolarbete var mycket för mig själv. Jag tog inte kontakt med så mycket vänner och familj då heller. Så var vi mitt i en balettlektion som en vanlig klass. Vi skulle ta och jobba med stången, jobba mycket med teknik och styrka. Och det vi skulle ta och göra var att göra vad vi kallar för en développé. Och då ska man ta och samla upp sitt främre ben. Som sagt, det liksom går upp mot knät. Väl där så ska man ta och veckla ut benet. Och det här är en väldigt långsam rörelse som kräver att man aktiverar core, rygg. Man kan hålla benet, använda rätt muskler för att kunna få en fin linje och vacker förlängning. Men jag var rätt så spänd och jag började skaka. Man kunde se liksom min arm som var mot stången skaka. Man såg min överkropp, mitt huvud skaka, för att jag höll andan också för att försöka hålla uppe benet. Som sagt, långsam rörelse, så det var flera sekunder som jag stod i den positionen och skakade. Och min lärare kom fram till mig och ser liksom, det här är ovanligt jämfört med hur jag brukar ta och göra. Går fram och bara frågar, hur är det Mattias? Hur mår du? Och jag kunde inte hålla mig, jag kunde inte ta emot den frågan. Jag började gråta floder, liksom mitt under lektionstid, framför läraren, framför halva min klass. Jag kände mig så skör. Det kändes så naket att visa sig så svag för inför alla. Jag avslutade direkt i rörelsen, kunde inte liksom hålla min eller ha kvar någon hållning eller så. Jag kommer inte ens ihåg om jag svarade min lärare eller inte. Jag gick snabbt ut i rummet. Vi har lite soffor precis utanför lokalen. Jag satt där och fortsatte gråta i 5-10 minuter. Och efter ett tag så kom min balettlärare och kollade hur det var med mig. Hon hjälpte till liksom att skapa någon tillämning för min andra klasskamrat under tiden. Och kollade till mig och sen så såg hon bara att Mattias, så och hem nu. Det här räcker för idag. Jag är väldigt glad att hon kunde se mig, men det var tungt. För det jag insåg då, att det var verkligen en
samling av all min prestationsångest. Hur känns det att man såg dig en gång och bekräftade? Just där och då så skämdes jag. För det var ett återigen misslyckande med mina prestationer med att jag skulle kunna klara mig själv. Men det lättade ändå på trycket. Jag sakta men säkert skulle ta mig liksom vidare också. Och idag, nu efter den här upplevelsen med gymnasiet och bara fokusera på det viktigaste. Mm. Så har du ett förhållningssätt kring din mål? Det är framförallt här från sista, när jag höll på att gå in i väggen och sen reducerade schemat till 50%. För jag insåg att jag behöver ta och prioritera mig själv. Jag behöver prioritera min hälsa och mitt egna mående först och främst över allt annat. Och jag har haft med den inställningen sedan dess att oavsett vad jag har för antaganden, liksom alla krav, måsten, studier, jobb eller mina egna prestationsmål. Allt jag kan vänta, allt sånt kan jag komplettera med senare. Men det enda som jag har här och nu, det är min egna hälsa. Mm. Och trots jag tänker att du är en bransch med otroligt mycket konkurrens om jobben och du har ändå tackat nej till jobb och prioriterat din hälsa. Det är starkt. Ja, jag behövde ta och gå ifrån ett heltidsjobb som jag hade tidigare där jag inte mådde bra. Jag hade ingen bra arbetsgivare och jag kände att jag höll på att gå in i väggen igen där också. Och allting var kopplat till jobbet och jag kände bara nej. Det här funkar inte längre. Oavsett så hade jag tänkt liksom att jag ska sluta vid om några månader, men jag måste sluta här och nu. Och jag hade inget jobb efteråt att gå till. Jag hade ingen ekonomisk säkerhet. Det här var bara för kanske ett halvår sedan snart. Mm. Och jag stod utan jobb i 2-3 månader, men jag behövde prioritera min psykiska hälsa då. Och det har verkligen bara, jag har gynnats av det beslutet. Nu så har jag mina 5 jobb som jag älskar allihop. Allting funkar att pussla ihop och det är jätteroligt. Det liv jag lever nu är något som passar mig. Och där jag jobbar tillsammans med min ADHD istället för att jobba emot den. Så jag kunde ta beslutet där då att gå ifrån ett jobb för att prioritera min hälsa. Ja, det är starkt. Mm. Vad skulle du säga till personer runt omkring skolpersonal och andra runt en ung person som visar tecken som du visade? Mm. Till att börja med så är det ju våga se de ungdomarna. Och de själva kanske har svårt att prata först och våga ta första steget att prata med dem. Men framförallt lyssna på vad de här ungdomarna har att säga. Nästan alla går igenom någonting eller har gått igenom någonting som är tufft. Och man har oftast själv svaret inom en. Så hjälp till att våga lyssna på dem och hjälp dem själva att hitta sitt svar. Ja. För det sa du, jag har hört dig prata förut, för du sa något som jag la på minnet, att inte ge det man tror att de ska ha,
utan lyssna på det de själva vill ha. Mm. Det tyckte jag var så klokt sagt, för jag tror många i vuxenvärlden sitter liksom med facit och utbildning och anser att det här ska unga, det här behöver de. Ja. Nej, det, jag tror inte det är rätt väg att ge svaret till dem. Mm. För oavsett vad som man tror kan vara rätt, så kanske det inte känns rätt där på fem personer. Och man kanske inte är mottaglig för den informationen. Hade jag fått höra först att, nej men Mattias, vi ska ta lite lugnare för dig. Vad säger som att du tar godkänt i de här ämnena? Vad säger som att du tar ett F i samhällskunskap? Så får du fortfarande godkänt i gymnasieexamen. Mm. Det hade inte varit rätt lösning för mig. För då så fokuserar man på en sak som blir fel. Och sen så blir det bara, det vi istället gjorde var att, okej, men vad kan vi göra för att reducera din belastning? Mm. Och då så kom jag ju själv fram till det svaret. Mm. Okej, men vad är möjligt för att kunna ta nästa steg? Hade jag ändå velat ha ett godkänt betyg, så hade jag kunnat jobba med det. Mm. Jag känner att jag har bort mig lite grann, men jag tror att jag förstår ändå. Det var bra. Om du skulle ge ett råd utifrån vad du har med dig från din resa, vad skulle det vara? Lätt budskap. Faktiskt det mina föräldrar har sagt till mig och min brorsa sedan vi var små, att det är inte viktigt om vem ni har att prata med, om det är någon främling eller om det är en familj eller skola. Men se till så att ni har någon som ni kan prata med om det ni går igenom. För det har hjälpt oss, det har hjälpt mina föräldrar. Och det har verkligen hjälpt mig också. Jag hoppas att det kan fortsätta hjälpa andra. Åh, vad fint. Är det något som du skulle vilja säga som jag missat och fråga om? Nej, jag tror faktiskt att du fick med allt. Tack. Så om man vill se dig någonstans, då kan man gå på Dramaten, Gröna Lund och Mältbar. Precis. Just det. Och vill man ställa frågor, så kan man skriva i kommentarsfältet, så skickar vi det till självklart dig. Ja. Tusen tack för att du kom hit, och vi ser fram emot att se dig sen på alla scener. Självklart, tack själv. Tack. Tack för att ni lyssnade. Vi ses snart igen. Vissa saker, de går i kras. Du kan slå dem sönder.